Hej, Olle Jennersten från Världsnaturfonden. Rapporterar i dag igen ifrån min trädgård. Ett samarbete som vi har med Konsumentföreningen Stockholm. Här sitter jag i min favoritlokal egentligen. Det är den äng som jag har anläggt hemma här på tomten. Och som ni ser så är det vår aspekt. Gullviverna blommar, humlor och bin besöker dem, så det är riktigt trevligt. Jag tänkte göra en liten majrapport och gå runt och visa lite grann vad som händer i trädgården och vad man kan göra för någonting just nu. Häng med! En titt in i växthuset. Sen vi träffade sist så har jag planterat ut nu tomaterna exempelvis som står här. De har blivit så här halvmeter höga och väntar på att börja blomma. Har chili och paprika, men också de här perennerna som snart ska ut. Finns här och blir stora och starka. Växthus är kul faktiskt. Man kan göra mycket roligt saker där. Sådana här perenner som man kan köpa i trädgårdshandeln har ju blivit rätt dyra. Ett tips är ju att köpa frön istället. Och dra upp dem inomhus och i växthuset. Och sen, som jag har gjort här, sätta ut dem. Här är min favorit, Cantnipeta, som är, om ni ska köpa en växt, den som ni ska ha tycker jag. Otroligt populär bland bin och fjärilar. Dygnet runt faktiskt, från slutet av maj till långt in på hösten. Här är några högsommarväxter annars, anisisop och fingerborgsblomma som också är populära bland humlarna. Lite tips att göra. Snabbbesök vid biotället. Tidigare här i år så har det varit massor med rödmurarbihannar som har svärmat. Nu har de parat sig med honen och här sitter det nu en hona som börjar bygga bon igen. De har varit ute och hämtat pollen och nektar ifrån de blommor som finns nu på våren. Snart så börjar våra frukt och bär, träd och buskar att blomma. Och då kommer de här kamraterna då hjälpa mig och min familj att få massvis med frukt och bär. Det tackar vi dem för.